Okej, okay, välkommen tillbaka. Nu är vi i kapitel 2 för matte 1a och den här genomgången baserad på boken M-matematik 1a som är skriven av Holmström bland annat. Okay. Kapitel 2, hela kapitlet, handlar om negativa tal. Så vi ska inleda negativa tal. Vad bör vi kunna förstå för att kunna gå vidare med negativa tal? Jag har många elever som har problem med negativa tal genom åren. Så det är jätteviktigt att man kan grunderna om negativa tal. Till exempel, i mitt hemland som är där jag kommer ifrån menar jag. Vi har inga negativa minusgrader. Så det är jättesvårt för oss att förstå negativa tal. Många av mina klasskamrater då kunde inte förstå negativa tal därför att det är svårt att se den. Vi känner inte den. Det är lite abstrakt för många. Men här i Sverige är det mycket, mycket lättare. Därför att vi har vad vi kallar kalla dagar, minusnätter, minusgrader. Då är det jättelätt att kunna förstå. Okay? Så nollan är ju den som är i mitten som vi har när vi pratar om tallinje som vi har pratat innan. Så här är det nollan är det i mitten där. Och sen alla tal som är mindre än noll eller vänster om noll är ju mindre än noll, negativa tal. Okej, så vi har positiva tal och sen vi har negativa tal. Och sen vi kan tänka också att det efter nollan är ju minus 1 och sen minus 2, minus 3 eller negativ 1 om man säger så. Negativ 2, negativ 3. Jag brukar säga till mina elever att om det känns kallare, det betyder att det är mindre i tallinjen. Så minus 5 grader känns kallare än minus 1. Det betyder att det är minus 5 är mindre än minus 1. Det är många elever som är förvirrade med den därför att 4 är ju mindre än 5. Men i negativa tal det är 4 är negativ 4 eller minus 4 är större än negativ 5 eller minus 5. Dessa är jätteviktiga begrepp som du måste kunna förstå om negativa tal. Om det känns kallare, det är den som du ska använda sen när du ska fortsätta med negativa tal. Att fortsätta använda temperaturen för att lättare att kunna förstå eller gå vidare med negativa tal. Så, nu när du har fått inledning för negativa tal så kan du gå till sidan 26 till 27. Du kan läsa dem också, titta på exempel. Och sen du ska göra uppgifterna eller lösa uppgifterna 2001 till 2007. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.